Vad kallar man en människa med läs- och skrivsvårigheter i Schweiz? Ja, jag vet inte. Analfabeter. Fan, jag vill slåss. Gäddfemman 2019 presenteras av Svartsonkor, Pinewood, Vestin, Wolf Creek Lures, Rappala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiwa, Grundens och av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Swedea och Finnval. Gårdagens fiskedag bjöd på härliga norrländska gäddor. Och en del av teamen hade faktiskt rätt så mycket kontakt under dagen, vilket bekräftar deras skicklighet och förmåga att hitta fisk i vatten som många aldrig fiskat i. Team Sportfiskegiganten gjorde nog årets återhämtning och hamnade på topp. Mycket imponerande. Team Sporting gick det också riktigt bra för och de har faktiskt tävlingens hittills största gädda. Nu är det dags att ta sig an den norrländska skärgården. Det finns riktigt fina poäng där ute att hämta. Må bästa team veva in episod nummer 3. Tiden är start. Tiden är start, alla är inte klara, men vi hade en avsatt tid och i och med att vi var först på plats så får vi lite headstart. Idag är det vinst och en gäddfemman 100-plussare. Ja. Det är gameplan. Det är som sagt så att failure is not an option. Nej. Inte idag. Vi kommer börja lite grann inne i en mar och fiska oss inåt där för att få lite höga 90 fiskar förhoppningsvis. Det finns en del sniper där också, men de är också roliga att få. Hörru, nu kör vi. Kör vi. Se hur det här går. Vi har hört ryktas om mängdfiske utan dess like. Det hade vi inte igår. Vi hade mängdfiske utan dess. Ja, vi satsade allt på att få 3 stora fiskar. Jag har fiskat skärgård sedan cirka 1982. Då föddes jag. Så jag har fiskat mycket skärgård. Ja, sen får vi se vad som händer. Här har vi tydligen strömming inne. Coolt. Ja, coolt. Strömming är bra. Det är bra gäddmat. Det var som 17. Intressant. Det kommer bli bra, vet du. Ja. Det är bra att de har börjat dra sig inåt. Vi måste bekanta oss lite med stället först här. Får vi se. Eftersom vi har en bit att åka hit från boendet så har vi gjort upp så att det är flygande start. Så jiggar upplev har redan kommit ut. Vi hade både timmerbilar och allt möjligt framför oss. Så att det tog lite längre tid. Men nu är vi på G. Jag vet inte, vad är klockan? Vi är 3 och vi är 12 minuter. 12 minuter senare från starten klockan 10.
Men nu kör vi! Årets tävling så gillar jag just det här att det är mer lika förutsättningar varje dag. Vi kommer till vatten som vi inte har som hemmavatten någonting så där. Vi fiskar med samma beten vilket ger mer lika förutsättningar. Så absolut, det är årets koncept känns riktigt bra. Ja, det, vi har förutsättningar. Både jag och Martin har ju suttit och kikat på karta och ja, det precis, kan det, det vara, man kan göra. Ja, så att säga. Liksom, när man är så långt bort ifrån hemifrån, det är ju inte bara att åka hit och tre helger i rad och provfiska eller någonting, utan man får ju ta allting på ett bräde så att säga. Och det ska bli tufft. Eller det blir tufft. Det blir tufft. Men kul. Det är en bra utmaning. Förutsättningarna är som sagt fair och lika. Och det gillar vi. Uppvärmning. Här har varit en flygande start. Vi hade start 10 så de som hade båtar med då fick sticka iväg. Och det hade vi inte vi uppenbarligen. Så det är vi och Sporting som är kvar. Men nu ska vi ut. Hoppas att ingen har tagit vårt lilla spott vi hade tänkt fiska på i alla fall. Det var en bit att köra antagligen. Gäddfemmans historia så gick vi ju ur som segrar förra episoden och det känns mycket gött. Alltså mycket gött, gött. Så att det på det vinnarspåret kör vi på. För det är lite vinnarkultur här nu. Vi känner att vi har mojo. Vi är med. Vi är så jävla med! Ja, det här är inte riktigt våran comfort zone, det kan man väl lugnt säga. Nej. Skärgårdsfiske på grundvatten, då är det är inte någonting vi kan. Så vi kommer att kämpa hårt och fiska hårt. Vi har ett par ställen, vi har i alla fall en plan vart vi kommer att åka och vi har B-plan och C-plan och jag tror vi har D-plan med. Ja, får se vad det. Vi får väl se alltså. Vad det sägs så ska det ju gå att få väldigt mycket gädda, men det ska vara svårt att få någon storlek. Man ska väl vara otroligt nöjd om man får den på metern, låter det ju som. Ja. Så, det är vårt mål att få en fisk på runt metern. Det är i alla fall målet. Och dit vi åker nu, det kommer ju inte, där är det mindre mängd, men man har lite chans på lite bättre snitt om inte annat. Inga monster kanske, men lite bättre snitt. Japp. Så, nej, vi får ju gå på de tips vi har fått. Det är ju inte så mycket annat. Så är det. Här har man ju aldrig varit i alla fall. Så, kör vi! Ja, nu kör vi! Boom. Alla båtar är nu på vattnet och de flesta håller sig nära utgångsplatsen. Men giganten tog sig utomskärs i mycket stökig sjö. En tuff resa med meterhöga vågor som kommer att kosta dem dyrbar tid. Men det kan ge utdelning. Team Jiggar.nu har nått sin plats. Hur ser planen ut? Så, nu är vi på väg till vår första spot. Den här lilla maren. Det ska bli fruktansvärt roligt att börja fiska. Jag är så jäkla taggad efter gårdagen. Fjärde plats var inte riktigt vad vi hade siktat in oss på. Och ingen jättetoppfisk heller. Så att, idag är revanschens dag. Idag ska vi ha 3 meter och vi ska ha en bra toppfisk till gäddfemman. Det är planen. Startbete idag. Strike Pro Guppy. Kör Zombie Motor Oil börjar jag med. Men den är så jävla het. Jag börjar med Pixhead Junior, en Black Pike. 20 cm. Går ner lite grann i storlek här. Då. Jag börjar med det. Känner lite ryck i spön. Sen kliver jag upp mer och mer i storlek under dagen. Så att det blir lite Magtails och Wolf Creek och stora Pixhead. Härligt med nygräs som har kommit upp. En 70-fisk kanske. Det händer när man har följare direkt på första kastet. Första spotten vindutsatt, ett litet sund in till en vik.
lite strukturer är det. Där ska vi känna på att strömming på väg in. Får se om de trycks upp här av vinden mot den här kanten. Vi testar. Jag ska smaska på någonting roligt här. Jag tror att jerkbait är melodin för dagen. Så jag tar en lite halvkonstigt väder. Så jag tar ett litet halvkonstigt bete. Den här är så jäkla fin. Solen glimtar fram lite grann då och då. Och då är det här glittret helt fantastiskt bra. Den blänker och klonkar och stonkar med, va? Riktigt fin glittergädda. Borde ju vara gäddor här. Ja, det tycker man. Jag tror jiggar har dragit 10 gäddor nu. Jaha. Nej. Men då har de väl det. Nej, det tror jag. Det ska de väl göra, de som har fiskat här 100 gånger. Det här stället för att det är Lävik och vi har inte kommit i ordning, så att då kan vi lättare få ihop utrustning och saker. Ser bra ut. Hårdbeten börjar den vara. Ja. Jag är lite mjuk av mig så jag kör gummi. Börjar med gummi. Martin, de här dartkassarna är faktiskt riktigt, riktigt fina. Ja, det är... Just att du har det här överdraget och alltihopa på dig. Slivkavern, ingen risk att du nöter av lina mot ditt vast vajerlås. Nej. Klockrent. Så den här elmotorn får vi hoppas att batterierna är med oss idag. Jag hade strul hela gårdagen. Ja. Trodde vi hade löst det med en kontakt, men sen så vupp. Ja, men det var bättre än inget. Det var bättre än inget, men att de är fulladdade och friska. Ett ramfäste som gör att elmotorn inte vibrerar så mycket. Som sitter på kanten, speciellt om man kör med det och alltihopa. Riktigt, riktigt bra. Så. Elmotorn i. Nu är vi på våran första spot. Hej! Det är vår andra spot där inne. Våra första spot i skogen. Vi skulle ha tänkt att vi skulle köra lite utomskärs. Men det var, alltså det var vågor som var 2 meter höga. Jag menar, vi kör in vinter som är ganska sjödulig och man har bra skrog som klyver vågorna väldigt bra. Men alltså, vi flög runt som tätting. Jag tror jag har stukat handled faktiskt. Tyvärr. Så det var tuffa tag. Nu står jag uppe med dagens första. Är du på Jösen idag med? På en Prorex. Lazy Jörsen. För sin tid är inte bra tag snabbt. Till och med giganten som har en monsterstor båt, den båt den flög runt där ute. Alltså, säga vad man vill, alltså, den är ju jätteliten, men kolla vad fin den är. Ja, faktiskt fina. Tjock. Bra kondis. Jag fick en liten piercing där bara. En snaskri här på nya guppin. Den här är inte så mycket större, du kan stå kvar ner och ta den här. Du är bra på det nu. Nu är hovet stor fisk åt dig, så kan du få hovet små fisk åt mig här. Den är faktiskt lite större än den. Fan, det är kul med jerkfisk också. Det är roligt att fiska jerkbait. Ja, det är riktigt skoj. Den är skitsnygg, den där nya guppy-färgen. Den är awesome nice. Ja. Den kommer jag krossa på idag. Det känner det på mig. Jag känner det på mig. Den är het. Den är het. Du är... Oj, nu blir det pike-nuggles på Robin. Inga hook-nuggles, det är väl inget bra. Det är svinroligt. Ja, det är svinroligt. Jag ska jerkas i bunn idag, kan jag säga. Nu ska du jerkas. Vi kör lite fluga också. Ja. Och bulltisarna ska fram. Det blir bara det vi ska köra idag. Ja. Vilken jävla start! Va? Jag tror att de flesta kommer idag börja med fiskevass. Börja fiska grunt, leta upp fisken, få några på pappret innan man ger sig till de här lite större djupen för att leta en större fisk. Egentligen samma typ av plan som vi har. Vi har ju sett betesfisk på loden. Så att, ja, tittar man till upplev, där är det inte otänkbart att de hittar betesfisken och kastar in i närområden på fisk som har följt med stimmet.
Men det är där jag tror att folk kommer börja. Gillade inte de att vi åkte in med motorn här, eller? I don't know. Ja, annars lämnar vi det här till eftermiddag bara. Du, där sluta har vi en, stressa. Där hade vi en bra följare. Den där var bättre, hör du? Den var bättre. Jag hade också en som var bättre. Den var bättre, den där följaren. Sporting tror jag kommer där borta. Alltså, de åker ju aldrig runt. De rundar ju aldrig. Det enda stället de kan åka till, det är hit. För det går galen sjö där ute. Jag skulle definitivt inte åka ut. Det är onödan. Nu behöver man inte göra det, men... Och ser man in i den här maren överlag, eller lite vikmar så att säga, så är det i princip... Ja. Här. Här med här. Jag vänder. Ja, en liten rackarvajsare, 70 fisk. Bra. Som jag sa. En liten mar, det är nästan gräs beläckt överallt. Lite grann på mitten, där det blir 3 meter, där har vi ingen gräs. Så man kan egentligen fiska hela viken här. Normalt sett marfiske så vill man gärna fiska i mitten. Oftast där de större står liksom. Men vi kommer köra av den här kanten nu, så får vi se om vi drar en drift i mitten också. Booster jerk, zombie perch. Säkert kort. 64. Hur mycket var den? 64. Aha. Så nykt jobbat. Morgonen börjar med fisk omgående i flera av båtarna. Det är det. Vilken ross. Glo. Oj, oj, oj. Såg du? Vilken jävla fisk. Ankra. Åh. Den var jättestor. Den där var ju precis den vi skulle ha. Mm. Det där var ju en meterkedda. Ja, jag såg. Helvete vilken fisk. De är uppblåsta på kanten här. Vilken stor jäkla fisk. Varför kunde han inte ha mumsat i sig den här skiten då? Han vek av lite där då. Vi ser det. Det är Big Pike ställe det här. Gamla räven, han vet var de stora går. Det är som sagt om man ska ha dartrally eller om man ska fiska efter dem där. Ja, den där var riktigt gross. Gross. Fan också att han inte tog. Vilken start det hade varit. Mm. Med en meterkedja. Oh. Nu har vi haft en sån här riktig kloss precis efter mitt drag här. Typ en 8 kilos, bit över 100. Och det här stället är inte något snipställe, tror inte jag, utan... Man kan få mycket mer fisk in i vassarna, men jag tror vi ska försöka fiska lite sådana här ställen idag, för att här kan de stora stå. Så vi kör på det. Här stannar vi kvar och nöter ett bra tag tycker jag. Tills vi har hittat dem. Nej, men Karl har fått lite så här feeling för en vik, och det är kanalen upp här. Ja, det finns en håla här längst upp i viken som är 1,5 meter djup. Vi får se. En kilometer dit. Va? Kilometer genom gräs dit. Nej. Jo. Vi börjar på den här viken istället. Ser mycket fin ut med långa, långa vass kanter. Vi försöker hitta kanten till det grunda som går ner på 2-3 meter. Med växtlighet och... Där tror vi de lite större kan stå. Och sen är det så här att... Det vore hemskt skönt att fylla pappret på fort och kvickt. I alla fall så man inte står när det är 10 minuter kvar. Vi har inte fullt papper. Ja, men vi låg rätt så bra här. Ja, här var det lite. Frågan är... Ser du någon växtlighet? Small direkt ner med motorn. Vad satte du på nu? Nej, jag körde den där förtyngde Pristin. Är det hov? Nej, han klev av. Nej, du har inte förtyngd Pristin på. Jag har en förtyngd Pristin. Jo, det har du. Först lite gräs och sen lite njäda. Jag vet inte varför jag vill kalla den här färgen som du har på där för misfit. Misfit? För mig är ett punkband med Glenn Danzig. Ja,
Då har vi, eller inte, har inte kommit, men riktigt än. Men snart har vi kommit fram till vårt lilla spot vi har valt. Kanske inte var helt lägligt att ge sig ut i 15 sekundmeter. Det var jävulska vågor alltså. Minst 2 meter. Så Sporting hängde efter oss, men de avbröt nog. Det gick inte. Men vi har ju en pansarvagn till båt med skotthål, så det är inga problem. Kolla stenarna. Jävla lusing i motorn. Jajamän, får vi göra om. Ja, den ser inte rolig ut på propellern, ska jag säga. Va? Du får sänka så att den får kylvatten så att den går åt skiv. Ja, den ser inte rolig ut. Ja, nu kör vi på en sten. Så att nu har vi ju ett stort hack i vår propeller. Som det ser ut på hela sidan. Så. Men ja, vi får väl... Det går att byta. Absolut. Ja. Men det är jävla tråkigt alltså. Ingenting händer i alla fall med motorn. Nej. Men ja, så är livet. Det ser helt stopp ut. Jag tror det går... Tror du? Jag tror du kan köra runt här. Det tror inte jag. Det är helt stopp ut. Nej. Upp i vänster. Upp vänster där, eller? Fan, det ser alltså skitgott ut. Det ser inte alls ut som på sjökortet, du, kolla. Slussen... Vad står det? Fjärrmonten. Jaha, kör här. Kommer vi igenom där? Ja, det gör vi. Var? Slussen fjärrmonteras. Upp i sluss, drag i snöret för signal. Jag vet fan hur jag ska klara detta. Vi, nej, men jag får... Liksom... Nej, den är ju jobbig här nu. Ja, du får backa eller något. Jo. Vaktstuga. Ja, skulle du kunna öppna slussen? Ja, ett ögonblick. Tack. Jag kollar så styrkan är där. Ja. Ja, giganten har verkligen haft en tuff start och förlorat mycket dyrbar tid. Ska de lyckas ta igen detta på sin vågade chansning? Det bästa med Lazy-jerken av allt, förutom att den är jävligt snygg, det är att man bara kan stå och knycka den alltså. Med en lågutväxlad roll om du så vill. Det krävs absolut inte ett knyck för att få en bra gång på den här. Och jag är sjukt slö, så att det passar mig otroligt bra. Han är fet. Fet och slö. Jag har gått upp 10 pannor sedan jag började jobba på Sporting. 15. Va? Vi hade 15. Vi hade ju Biggest Loser-tävling i Stefans fru. Han tog den till. Biggest Loser på Sporting. Ja, Robin, han gick upp 5 kilo. Alla gick upp. Nej, det är jag. Jag gick ner 4. Jocke gick fan också upp. Ja, Jocke gick också upp, men inte jag. Jag också gick upp. Ah, en snaskus! Kom han! Kolla igen! Han har bara momset i sig där. Guppin här, den är helt outstanding tycker jag. Fiskar mycket mer när man har lite, när det är race. Man ska ha lite fart i betene. Den, prøv lige se hvor de tager den. Både igen, ser ud som en cigar jo. Den her er lidt for liten for mig. Den her tager vi faktisk lidt måtte på. En anden ting som jeg ilder ved at fiske dem her. Det er let at bede den, typ som Lazy Jerk, eller Busty Jerk, og Gator Jerk, og den nye Peto og dem her. Det er, at man kan ligesom, og givetvis Gubbin, som jeg fisker med nu, det er, at man ligesom kan væve jerke dem. Eller Gubb Jerken, som vi kalder det, hende i Ørebro. Min sværfar, han kaldes for Gubben. Og han er lidt, han er i bra form, at få sagde det så. Så han orker ikke stå og jerke en hel dag. Og han er blevet lidt til åren, så når han er med ud at fiske, så han sidder ligesom på, så sidder han og så her, vævjørker, som man hedder det på normalt svensk. Men hos os hedder det gubbjørker, for det er gubben, som har hittet på det. Så derfor bliver det til gubbjørk. Men det er ganske bekvemt, man. Man behøver ikke, det er ikke så jobbigt. Det er ganske skønt at fiske, lidt tilbage iblandt og have lidt fart på grejerne. Flask, står det. Åh, du, den her gik lidt i stedet. Ja, det här är man inte van vid. En bättre? 5 fisk, jag vet inte. Det går lite tyngre, men jag tror att den sitter då lite fel bara. Man har med sig en hel skog också va? Men den är lite längre än de andra två i alla fall.
Ja, det här är vi inte vana vid, alltså 5 fisk på 5 minuter. Det är... men fan vad kul alltså. Den tog på zombieösen igen. Alltså den här färgen, den ser inte så där, alltså vansinnigt märkvärdig ut, men fasen vilken grym färg. All round. 72. Kitching! Kul, kul, kul. Det här är också ett jävligt skönt kombo när man fiskar lite med downsize. Gator Gumbait, en skön liten Daiwa Coastal rulle till den här. Högutväxlad 7-3, kastar upp till 140 gram. Du kan dunka lite större grejer också nu, men riktigt skönt och riktigt lätt framförallt. Det som är lite smidigt med just det här systemet som vi har ifrån Hummingbird och Min Kota. Det är ett One Boat Network. Det innebär att det möjliggör för mig att jag kan styra i princip hela båten här framifrån skärmen. Om jag vill ankra, om jag jobbar med elmotorn och så vidare. Så att det är sjukt effektivt att kunna ha allting på samma ställe. Så vill jag ankra så trycker jag en enkel ankring så kör Talon till. Och så har vi en till fisk. Snipa eller bättre? Här känns ryckig alltså. Jag tror att den sitter jävligt knackig dock, för det var... Jag var på den alldeles för sent. Vad men? Den där sitter skitdåligt. Fast det där är en 80-fisk kanske. Är det mer? Jag pressade och tog kort nu. Yes. Ja. Det är bra. Det var en bra fisk. Det är bra. Oh. Bra jobbat, Jakob. Nu får jag vara din gast idag alltså. Helt okej. Ungefär de här vi är ute efter här inne. Ungefär den här sizen är det då. Du, 90. Så. 92. Bra Jakob. Fan, snyggt. Okej, okay. Jag... Duktigt livrädde. Jävla nice. Precis såna här som vi ville ha här. Grymt jobbat, gubben. Så jävla bra. Fan, nu är vi igång. Ja, precis den här starten vi ville ha. Det där är vår minsta fisk. Det är vår minsta fisk. Det är precis den här starten vi ville ha. En 92. Det är en jättebra tävlingsfisk. 92 cm. Jag har bra minne här. Nu ska vi prova. De här två ska få prova nu. Gate the Jerk. Och sen så har vi Mactail, Big Tail, Sea Green Tail. Det är egentligen ett jerkbete. Det ska vara sanningen komma fram. Men jag fiskar med Big Tail. Stiligt jiggar, en kanonfisk att ha på pappret. Hoppas ni kan vända gårdagens trend. Flera av båtarna har redan mycket kontakt med fisk. Hur går det för team Upplev? Okonji. Vad sa du? Okonji. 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 Kom igen nu. Stora ross. Hugg på våra tomteblås. Jaha, Jonas Milton till receptionen. Det är dags för medicin. Det här gattet in här alltså. Den här viken, den måste ju bara pumpa in vatten här. Där hade jag en. Satan. Det var en gång en gädda som högg på Håkans järk. Han ville inte fastna. Nej, han fastnade icke. Ja, nej. Hade jävlar, du en jag också? Hade en också. Mm. Fan. Gäddhovad. Där ni. Ankra. Ankra. Härligt. Vad fan är hoven? Nej, det är nog en... fan, en 70 gädda ändå, du. Ja, nästan. Jo. Oj. Så då. Betet lossnade precis när... Det var timing. Härligt. Gubbjäveln inleder med en... Ja. Runt en 70 fisk. Det var väl okej. Det hade varit bättre om jag fick den där stora 8 kilo sen, men den tar vi sen. Det måste vara lite spänning. Vi åker tillbaka dit sen. Va? Vi åker tillbaka dit sen och tar den. Ja, han är 71. Du är med, va? Ja. Oh.
Jajamensan. Smacklig backen. Jag behöver inga hår på den, va? För fort. Det är första fisken. Det är klart vi ska håva första fisken. Ja, det är klart. Man såg 32 centimeter. Du ska få det. Titta. Fin buk. Oj. Han fick plats i hoven till och med. Med råge. Bra jobbat. Nu är vi all på pappret. Ja. Dagens första. 61 centimeter. Det är ju ingenting som räcker på pappret, men... Gött, Martin. Ja, det är bra. Så, nu är vi in på pappret, ja. Sporting toppar scoreboarden och är det enda teamet med fullt papper. Jiggar har hittills dagens största medan skåningarna saknar dagens första och är fortfarande på resande fot. Han satsar då, eller vad fan? Fan vad jobbigt. Den episoden kommer vi inte vara med mycket. Nu så, kom. Jävlar vad... Man växte. Ja, nej. Ja, vi sa det, det är en Skånefälla. Ni kommer stå och kasta skit på oss här. Ja, precis. Tack så hemskt mycket, Pogar. För hjälpen. Ja, tack så mycket. Hej då. Nu, som ni ser, la jag mitt första kast. En dramatisk färd med 2-metersvågor. Påkörd sten, kört igenom en skitkonstig sluss och nu är vi framme och här är djupt, 9 meter djupt. Jag tror det skulle vara grunt fisk här inne. 9 meter djupt och väldigt, väldigt grumligt i vattnet. Så det känns ju lite så, lite speciellt. Men vi provar. Så vår förväntning idag är att vi ska givetvis vinna. Vi vann ju igår. Just för att vi bara kör 3 gäddor så räcker det att vi får 3 fina, då är vi hemma liksom. Dansar du? Där kom den! Tog han 2 gånger? Jag kommer igen. Enten så är den här fylld med skit med gräs eller så är den lite bättre. Eller så sitter han bara på tvären i snuten. Ja, min hade ju gått ner så. Ja, det är samma här. Vad ska man hitta i jättedansken? Får jag ofta frågan i butiken. Jag brukar säga, lite efter dem i gräset. Det kan man ju säga att det håller. Jag kommer att kunna stå en lite skift-sizer ibland alla mindre. Det gjorde ju inget. Då är en på metern idag, då kommer jag dra till med ett sånt jävla avgrundsvrål så att det som släpptes igår kommer blekna i jämförelse. Ja, som jag säger, får man en på metern här, då tror jag man ligger bra till. Det är bara vad jag tror. Men jag tror det blir lurigt att hitta någon större. Dit vi tänkt åka, det var helt omöjligt. Jiggar skulle ju kunna vara, de har nog båt, så pass stor båt så att de kan ta sig dit. Men då, de kanske har så stor båt. Nej, de har inte kanske så stor, men de har en sån stor båt. De har båt, den största båten. Ja, men det kommer fasen guppa i den båten med. Ja, det kommer det göra. Och det samma med giganten. Giganten har ju också en stor aluminiumsbåt som är riktigt stor, så de kommer också köra. Det är väl via Böjde som ligger och tycker inne på vikarna här, ska jag tro. Upplevde så inte på de två vägen. De försvann blixtsnabbt. Ja, det är riktigt stökigt utomskärs, men jiggar.nu är faktiskt närmare än ni tror. Hur går det för dem egentligen? Jag tycker vi kör en drift till här inne. Och bara för att skanna av hela den här vägen igen. Och se om vi kan lyckas få upp en 90 fisk till. Ja, vi såg ju... Sen behöver vi inte ha en till, för vi måste ändå ha metersfisken sen. Vi såg och den blir svårare fiske. Vad säger vi? Nej, ingen aning. Den här känns liten. Den rör sig som en liten.
Men vägen som är stor, eller? Nej, ingen aning. Nej, fan. Får se. Nej. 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 Vi ska inte trassla in grejerna i onödan. Så, den blev 68. Så. Bra grej. Fan vad roligt det är. Första fisken. Kanske jag hittat ett mojo-bete idag. Kanske. Bara för att det var första fisken, det vill säga. Gillar färgen också. Jag älskar att den är vit på buken. Ja. Alltså vit. Den har liksom båda, bästa av båda världen. Vitbukad och sen så är det glitter. Det där är en snipa. Du har tagit på snipvassen, då är det en snipa. Det har jag bestämt. Du får ingen hovning oavsett. Du, den är meter alltså. Det där är så jävla snipa. Du får säga att jag har rätt. Nej, men den och lillebror och mamma ihop är meter. Nej. Du vet, det där är, alltså, det är barnbarn till en 85-are där. Ja, fan. Jaha. Det var en dramatisk start då. Det var ju 92 på pappret. Bästa vore om jag hade puttat i det där egentligen. När jag försöker gräva ut betet som du har satt fast. Yes. Den hade ju varit svinrolig i och för sig. Det hade varit så men jävla oväntat. Jävla douche, alltså. Det hade varit så oväntat på något sätt. Mm. Du hjälper mig och jag repay it by stabbing your back. Bara att du tänker sådär. Jag sa ju det. Jag var... I'm a bad guy inside. But a good guy wins sometimes. Mm-hmm. Alldeles för sällan då. Nej, faktiskt hela tiden. Det är det som är så sjukt. Alltså mörka tankar. Ja, jag säger ju det, de är ju här. Bättre. Ja, den där. Ja, den här är över 70 tror jag. Ja, oh, den är bättre. Det är bra. Härligt. Här har vi den med, vadå Jonas? En bulltis. En bulltis, nytt från Westin. De är en fin gädda också. 71 va? Samma gädda. Oops. Hej då. Det är en massa gräs alltså. Ja, men alltså jag, det, vad är det? Är det för små krok i jävla skiten? Jag sitter nästa. Ja, kolla. Bulltis. The master of bulltis. Snipes. Ja, den 65a. Härligt, Håkan. Där är 67 centimeter. Är klart, va? Upplev har verkligen ett race på sin sport. Ska de lyckas hålla i detta? Böjda verkar också hittat lite härliga norrländska skärgårdsgäddor. Klarar den? Ja. Bra. De är hungriga. De har slukat hela busten. Vad är han? 69. Är det okej? Bra, Carl! Tar vi en per kast nu så. Coolt. Han stod still och så hängde i luften och så bara boom, iväg. Det ser man ju snabbare med. Nu sa jag inget. Men du var med. Det här då. Inte den lite bättre, Carl? Nej. Jag hörde bara plaske. Det låter lite tyngst. Bra. Ja, den är inte uppe än. Nej. En peto. En liten jädda, pigg och rask. Många glädjeskutt. Tror jag inte i och för sig då, men... Nu ska vi bara ta ut kroken här och mäta. Det var nummer 3 för dagen. Sträck på dig nu då. Är han i... Ja. 70. Snyggt, Carl. En viktig fisk, men större måste de bli. Det här är ett ganska allroundbete för gädda. Jag föredrog att fiska det med ganska
hård knyck med spinnstopp varierat med långsamt framåt invevning. Då, när du trycker till den hårt, då visar den hela buken åt sidorna och då får du en väldigt bra effekt på den. Och det var precis när draget till, spinnstopp, smack, sa det, så satt den. Tänkte köra en Wolf Creek Mutroil. En färg han har faktiskt hjälpt oss att plocka fram. Så den borde passa rätt så bra i detta solljuset här. Och oftast ett bete som kan bli lite så små diskret i vattnet. Men det liksom gifter sig med vattnet. Brukar vara enormt effektivt. Kolla vad snygg den är. Nu ska vi fiska på 11 meter. Jag har tyvärr inte så här tunga skallar så jag har fått sätta på två stycken. Totalt 24 gram. Och pannbensmössa. För någon jäklar i det. Den ska det pannbenas upp. Jag ska pannbena upp en 10 kilos. Det tycker jag. 193 centimeter lång har den på sig. Men kolla. Här är kalas ju. Hur gammal bjuder in? Här var inget batteri. Va? Nej, det har inte blivit laddat. Det är rött redan. Alltså, de får ju inte tid att laddas. Nej, men vad fan, det skulle ju ändå bli så det, lite. Det är något fel på det då. Fan, har jag fastnat dig. Jag höll på att jigga. Detta är katastrof. Alltså på riktigt. Vadå? Jag känner mig lite vilse. Du är 140 mil hemifrån. Ja. Och känner mig så här vilse. Och sitter i botten. Eller en kabel. Probably. Nu ligger vi inne i en tarm. Eller det blir som en vik med vass på båda sidor. Nu krokar Stefan en här. Oj, bra. Den är lite bättre. Kanske till och med som vi ska hova den här tror jag faktiskt. Det är utan tvekan den största vi har på idag. Jag tror inte det är något monster, men det är ändå en... Det är ändå tävling. Ja, det är det. Den här är bättre. Ja, den här. Den här bättre. Det är inte något monster, men det är dock en större fisk. Åh, men det här är skitfull. Den här är en riktigt bra tävlingsfisk. Jo! Vad händer? Jag tog ut i mitten på det djupa vatten. Den här är fin. Vad pisslar du med? Grejt det här. Varför gjorde du den här? Så god! Ja, ja! Den här är... Den här är över metern. Nej! Jo, det är det visst. Ja, det är höga 90 om inte annat. Den är skitgrann. Ja! Är det på guppilinen? Guppilinen! Hon är... 100. Exakt 100. Vänta. Den är exakt 100. Oh! What? 100! Ni är glödheta sporting. Hetare än ett strykjärn eller någon annan vardagsapparat som alstrar värme. Ännu en meters fisk i båten denna säsong. Det var ju råpig. Den är jättefin. Kolla hur fin hon är i täckningen på ryggen. Den är jättevacka. Hon är plus. 100 centimeter. Pappa kan han med. Två dagar på dagen 100 centimeter. Nu är vi fan seriöst med. Alltså. Ja, det här är riktigt. En fiske, vad fan är det frågan om? Vi har redan fyllt papper med en 100 på topp. Jag trodde inte det skulle komma en Henrik. Nej. Fan vad gött. Nej, men det är helt magiskt. Alltså två stycken 100 plus nu på gäddfemman. De fem längsta så kommer jag ge poäng sen i tävlingen. Det är ju sjukt bra. Det trodde jag aldrig så här typ. Det trodde jag inte. Bra jobbat Stefan och Robin. Just nu är ni riktigt farliga i såväl dagens ställning som i gäddfemman-poängen. Fortsätt så! En annan båt som har hyfsat fiske idag och en fin toppfisk är Team Jiggar. Vad har de i kikaren nu då? Nej, liten. Är den? Ja.
Are you sure? Ja, jag är säker. Kan jag kasta eller? Ja. Ja, nu är det dags att jaga strömmingsjäder. Vi såg att betesfisken hade gått in strömmingen. Så att vi åker dit och jagar klossarna. Det är det vi ska göra. Det har väl gått hyfsat enligt plan här. Vi var ju på väg hit för att börja dagen med några bättre fiskar på pappret. Lyckades i alla fall peta dit en 92, va? Ja. Yeah. Vilket är helt okej. Okay. Men nu gäller de större damerna för att ta upp den här kampen på riktigt. Vi har ju lite grann att hämta igen från igår. Telefonen. Ja, ni behöver steppa upp idag för att komma in i matchen, men ni är på god väg. Upplev hade också en tuff dag igår, men de har verkligen hittat fisken idag. Här under 80 grams Daiwage spöt är bra att boxera in sånt här på. Nu går det fort. Det är ingen uppgradering. Utan det är samma snipes. Eller mer snipes än det andra. Men det är en jädda. Bra, tack för kaffet. Alltså den här bulltisen kommer se fördärvad ut idag. Jag tycker synd om det lille vän att du ska få utstå en sån oerhörd misshandel. Men ibland vet du så får man ta att det smärtar. Sånt är livet. Vad kör du för något? Bust i järk eller? Ja. Oj, oh, jävlar vilken gris. Oj, han var fin du. Vilken jävla gris. Ja, fin den. Vilken jävla gris. Det var en fin gädda. Såg du hur bred han var? Det var en bra fisk. Såg du hur bred han var eller? Ja, det var en fin fisk. Nu tar vi, det är mycket gräs här. Hade en stor följare. Sätter jag på en liten mocktail så man kan veva hem sakta över gräset. Superfin färg i glitterjäddan. Ska vi se om du kan snaska på den. De kanske vill ha riktigt långsamt de stora jäddarna. Åh, kolla. Åh, en fin igen. Jävlar! Jättefin. De bara följer efter, kommer och seglar efter betarna. Mm. Inget köra, men det är, de ser ju jävligt feta ut så de kanske är proppmätta. Nu har jag provat fiske djupare. Inget. Ja det? Ja, de står. De finns där? Nej, men ja, men jag tror, nej, jädra tror jag står. För det har kommit lite så här betesfisk och sånt, men de är väl där för att jädra inte är där. Det är dags att åka och titta på något nytt där. Ja, grejen är väl, det enda som är grejen här är att det är djupt utanför. Ja, det är inte så vanligt här verkligen. Vi ska in i nästa, vi kan kolla. Betydligt grundare. Och fortsätta att se och titta på temperaturen också. Vi har ju bara varit på en liten del av fjärden än så länge. Så att längst in. Det är nog giganterna, va? Ja, jag har inte någon annan kikare än den här. Upplev kanske? Nej. Om de kommer in så kommer vi in. Så. Kommer vi också in? Ja. En meter djup. Nu fiskar inte av en håla här. Men vi ska återkomma till den sen. Men vi tänkte att vi börjar längst bort i åmynningen. Och på någon konstig vänster har inte vårt batteri blivit laddat i natt. Eller så har det behövt fler timmar på sig. Vi är uppe dygnet runt. Hinner med ett par timmar sömn och sen är det på det igen. Så långa sträckor att köra upp i Norrland. Det är inte en dans på rosor de här tävlingarna. Alltså. Men vi brukar hålla humöret uppe. Och är nöjda. Och alla vet ju att vi är lite så här late bloomers. Så vi igår, det gick ut helvete på förmiddagen, men det vände vi på steken. Vi ska bara liksom komma in i rätt mood, känner jag. Kan få ett hugg, en följare, till och med fångad fisk, då är vi med. Det är då vi bara växlar tempo. Så då står en jävla rostan utanför den lilla vass, snubbavassen. Där står två, det blir dubbelhugg. Ja, vi har ju två, tre krokar. Jaja. Dina skills sätter du ut dem.
Va? Med dina skills så sätter du två gäddor. Jag märker det. Det är lite speciellt med. Satan vad det hugger i grejerna. Det här ser du bara smäll. Som vi ser har Team Sporting tagit ett grepp om ledningen med sammanlagt 237 cm följt av jiggar på 224 cm. Utblev och böjda spön jobbar hårt på sina toppfiskar medan giganten fortfarande letar efter sin första fisk. Det är så när man har fått 100 plus så får man ta en kopp kaffe och en bulle i sportingbåten. Det är så, det måste man. Det är faktiskt en, det är mer regel än undantag. Fika, det är viktigt. Man har ingen bulle. Jag fick en kall typ på. Man får liksom ta lite lugn när man har liksom, och liksom får den sjunga in den här 100 plus. Man får ta lite lugn. Det här är ett helt nytt bete från Destin. Och det är ju samma med det här, en världspremiär blir det ju. Ja. Bulltis. Sidofenor, ryggfena. Och sen även ett spår i dem, både på rygg och på mage, vilket gör att de här blir väldigt fina också, även offset-rigga. De här tänker vi rigga med darts stingertackel. I det här fallet så är det ett 1, 2, 3, det är ett fyrvägslekande som hänger här, vilket gör att när du krokar fisken så kan det snurra hela tiden, vilket leder till att du tappar nog mindre fisk. Och den sitter en källoskruv på den. Inga konstigheter. Rätt in i snoken bara. Det finns också en stiff, eller ja, en stiff link version där man har en rätt kraftig, nästan helt stel. Den är i sig mjuk, men den är ganska stel för att vara en tag emellan. Och här har man sådana sleeves som kommer off, som man trär över liksom där hvor man skalver. Och så blir det liksom ingen vassa kanter. Och det är den andra nyhet de har darts. Och det är samma här, man lige mitt i trynet som vi säger på. Nej, det är faktiskt norskarna som säger trynet. Mitt i trynet som de säger på norska. Min gode vän Erik Wallman skulle vara stolt av min uttalelse, tror jag. När jag kommer hit så ser vi att det är fullt med betesfisk överallt. Det blir som en liten potta, som en djuphåla hela här där de samlas. Och så går det upp ganska branta kanter. Och så blir det väldigt, väldigt slutet grunt, var det jag letade efter, in mot vassen. Så vi kastar precis utanför, drar ut betorna och sen låter vi dem sjunka precis vid branten långsamt. Och det är oftast där de smäller på. Då står de nere i branten och väntar. Antingen går ut och käkar eller så väntar de på bete precis som kommer ut över branten. Liksom. Eller mitt bete skulle jag vilja säga. 92an, det är väl det jag är nöjd med so far. Men den vill vi ju ha som bottenfisk i bästa fall. Ja, 2,90, det är det som jag tror krävs för att vinna idag. Ja. Minst. 2 meters fiskare så har vi 2,92. Eller? Kan ta en 112 så har vi lite marginal. Ja, det kan vi också göra. De simmar ju precis här under oss, under båten just nu så gör de det. Det stället som vi fiskar på, det är ett sånt ställe som inte liksom ger de här jättemånga huggen. Men belöningarna är större. Så vi hade tänkt att ta det här på slutet då, men ändå liksom när det är så mycket betesfisk här så vill vi ändå fiska av det. Hoppas på att få det här magiska hugget. Magiska fisken redan nu. Men efter 2 drifter här så har vi en missad storlek, ingen aning. Så vi kommer drifta klart det här och sen så åker vi uppåt till ett annat ställe där vi kommer drifta en djupkant på 2 meter ungefär, 2-3 meter precis där gräset slutar, och se om de står där. Det fars runt en del i vissa av båtarna, men Upplev verkar däremot ligga kvar i sin vik och fortsätter att skopa fisk. Där satt den! Äntligen Jonas, nu har du kommit igång. Dubbeldrill! Dubbeldrill! Ja. Holy sniper, you've been down too long in the midnight in the Baltic Sea. Och kolla!
Ja, den är ju fin. Ja, det är en liten snipa. Vad fan är det här? Han bara simmar med. Och nu blev han tung. Åh, oh, han är fin du. Ja, han är. Han är fin. Tappar han inte nu helst. Du vet, han bara går ner, vet du. Vad händer? Vänta, jag drar upp han nu. Är du med? Nej! Jag lov! Han får inte tappas nu. Fan, han fastnar i badstegen. Han får gå. Jävlar, nej, nu tar jag fanskapet. Nu räcker det. Nu är det färdig grisat. Bra. Helskotta, det där var bra tävling sist. Den där satt långt in. Ja, men det var bra. Det var... Min första för dagen på Guppy Zombie Perch. Alltså det är helt sjukt. Det är bara den här färgen som levererar idag verkar det som. Vi har testat runt allt möjligt men Håkan har fått fisk på alla beten i den här färgen han har testat. Både bulltease och vad var det mer? Pigshad har du fått på. McRubber har du fått på. Bye bye! Vi såg att flera av båtarna åkte ut till havs. Det är inte vad de ska ut där och göra. Det är inga gäddor där. Jo, det är de. De skulle säkert in i någon mar eller något som de har tittat ut på kartan. Jag tycker vi ligger bra här. Vi har hittat stora fiskar. Vi har sett dem. Vi har inte lyckats få någon av dem, men de finns här så vi nöter på här. Klassisk stamhak för gäddor. Är det en uppgradering eller? Ja, där. Ja, det är en uppgradering. Gott! Gott, Martin! Yes! Ta fisken där då. Jo, rätter ut den lite. 70. Stiligt böjda, ni klättrar sakta men säkert uppåt. Fick vi gädda på Pigshad Junior. Fördelen, det är en motoroil, nya motoroilfärgen som vi kommer med. Jag gillar fiske, Pigshad Shallow, de har sån bredd som får en fin bärighet så att säga vattnet. Utöver den vanliga gången då, så att säga. Tveksamt om det är en uppgradering kanske. Jag har inte så stor så att det behövs inte jättemycket. Böjda verkar ha hittat en del fisk, men det räcker inte riktigt till i dagens poängställning. Nu när vi har kommit in i den här åmynningen så står jag och kastar av den här kanten här med en Wolf Creek Shad motoroil. Medan röstaren då fiskar av andra sidan med en Buster Jörk. Förhoppningsvis så kan vi kliva på en fisk just när vi fiskar som vi gör nu. Ja. Den mesta tiden har vi ju ägnat åt att transportera oss. Och det lilla vi har fiskat har ju resultatet varit väldigt svalt. Vi har ju inte lyckats peta upp en fisken. Rickard missade ett hugg för en liten stund sen. Men nu känns det som vi har hamnat lite rätt här. Och sen har vi haft lite strul med elmotorn, den ville bråka om oss, så det har varit lite svårt, men nu är vi inne på ett rätt hett ställe känns det som här, så att med lite flyt så kanske vi hinner ta en eller två innan lunch i alla fall. Och de andra lagen lär ju ha fyllt sina papper, de är ju ja, iväg på ett annat ställe tror jag, de flesta skulle fiska in i en fjärd som där är väldigt mycket fisk i. Men där det är ganska svårt att få en riktigt lång fisk, men ett riktigt bra mängdfisk. Vi gick emot den taktiken lite och hoppas på kvalitet istället för kvantitet. Aj, jag brände den! Fan, vilket hugg! Det bara smalt i grejerna. Fan också! Åh! Jag har låtit det sjunka till, vävat jättesakta och låtit det sjunka till botten. De verkar inte vilja vara sugna på att gå upp och ta en jörk i alla fall. Va? Nej, de verkar inte så sugna på att gå upp, så man ska nog prova lite
lite djupare. Ja, men då har du hugg igen. Alltså, vad fan är det med detta? Ärligt. Det är bulltisen. Bulltisen. Här kommer han, Jack the Ripper. Liten. Så ser det ut när de är snasket. Kolla, de är redan tjocka fast de är små. Kolla. Efter leken här, de är redan lite lekskadade. Den är redan en gång med att äta igen. Han får se mig tillbaka. Hände mormor. Hej då. Tänk jag skulle visa dig ett tips här. Vi ligger på lite grommelvatten här. Jag skulle vilja ha lite mer rörelse och mer bling bling. Så finns det en fördart, hvor vi har nogle fine spinnebaitrigger. Og altså en galje, hvor man sætter betaslås, hvor man sætter fast. I det tilfælde her en bulltis, og så har man spinnebait på ovensiden. Og så tager man bare sit vanlige betaslås. Og så sætter man den i midten. Og så har man ligesom bygget om sit vanlige gummibete. Har man ligesom bygget om til en spinnerbait rig, og når du drar det vatt, den ser ganske tydeligt. Man får ligesom en ekstra dimension. Mykje bling bling. Og det kan være veldig bra, når det er lite mer grumligt i vatten, for den her viken her er lite grumligere, så jeg tenker jeg skal teste og se om det fungerer. Sporting fortsetter å hitta fisk, men mange i samme size. Team Jigger har flyttet på seg for å teste lykken på en annen plass. Åh, oh, där. Kolla. Uff. Så är det. En bra eller? Ja. Oh. 80-90 kanske. Där. Kolla den där. Den är lång. Den där är lång. Han är ett par bra fiskar direkt. Just den här kanten är för jävla bra alltså. Kom med. Yes. Ja, en 80 fisk i alla fall. Det höjer oss lite i alla fall. Yes. Bra, Jakob. Säg så här, med risk att man låter otacksam eller whiny eller vad man nu ska säga det. Det är ju inte riktigt den sizen vi är ute efter. För det här är ju trots allt en tävling och det är ju en tävling som vi vill vinna. Sen är det ju fruktansvärt roligt att fånga fisk. Alltid. Oavsett storlek egentligen. Det är ju hugget och det är adrenalin på slaget. Det är ju det man vill komma åt. Det är därför man älskar fiske. Så att det känns fruktansvärt bra. Nu har vi bytt till den här kanten som har levererat x antal fina följare. Två fiskar som har tagit på Buster Jerky Zombie Perch som verkar vara fruktansvärt het här. Så att nu är det bara på till igen och jaga dem ännu större. Nu ska vi se, vad har vi? Vi har 77 har vi. Fin madam. Med lekskador lite överallt, men börjar käka upp sig, vilket är glada besked. Dagens so far, vad ska vi säga om den? Okej. Okay. Men det är okej, okay. Vi hade hoppats på en bättre fisk dock. Det känns inte som att de riktigt är på stöten som jag tycker att de borde vara vid den här tiden. Det är efterlek, de borde smacka betena nu, men det gör de inte. De följer efter och petar på grejerna. Och inte riktigt beslutsamma i huggen. Men som vi har sagt tidigare, 90-fisken är... Men den är lite grann som planen har varit. Och de små vi har på pappret är ingen jättefara, känner vi. Utan det är ju snarare, vad fan ska vi hitta metersfisken? Det är den vi behöver få. Kan du snaska nu? Ja, Gator Jerk! Jävlar! Vilket hugg! Ja, vilken och vilken snipe. Det är inte bara big fish bete. Nej. Oj, du fick du tre bufflor i båt. Ja. Så ja. Oj. Där. Hej då. Quick release. Men det är då sjukt alltså. Det hugger bara på den färgen. Zombie perch. Zombie perch ska det vara. Alltså det spelar ingen roll vilket bete vi har på, bara det är zombie perch så ja, det hugger smäller. De. Alltså, nu fick jag sån här kast stillestånd. Bara kasta. Jag vet inte vart jag ska kasta. Överallt. Det är ju gräs och helvete. Ett ställe att kasta. Jag vill ha... Nej, min... Där. Nu. Akta. Oj.
Så. Det var nära ögat. En gäddradar sa där. Jag ska kasta ett kast här in. Är det någon upgrade eller något som vi måste hova eller? Jag vet inte. Han går tungt men han är inte stor. Nej. Ja, han är en upgrade va? Det kan vara. Det kan vara. Det är det. Eller vad har vi? 71 har vi. Mm. Det är en upgrade. Bra jobbat. Den var inte stor. Men den högg som en stor. Vilket hugg det var. Ja, ja då. Han är fin va? Ja, han är fin. Vins han rakt in i hoven bara. Nej! Vänta. Ner med. Ja, jag håller på. Bra. Oj, oj, oj. Jättebra. Jättebra fisk. Nice. Jättebra fisk. Den där är 90 va? Det är bra. Jättefin. Lite fyra. Gädda. Jonas. Idiot. Mäter vi han lite. Det där är bättre. Det är en moserande fisk. Fan, jag har ju krokar och skit. Är det en? Jo, det är det. Det där måste vara längre än 74. Det är en bra fisk. Det är en 80 fisk. Härligt. Ja, det är bra. Jobbar vi på. 78 cm gädda. Ja, det är väl bra. Jättefin fisk. Han gav mig lite blodad tand. Skärgårdsgäddorna hemma. Det är inte så här. Kolla bredden på ryggen på dem. De är så välmatade. Jättefina. Får jag gå tillbaka. Lite som mig. Välmatad och frisk. Den är så bra. Det är så pärfad busset i tallet. Ja, men det är från torsk på tallet. Ja, det är torsk på tallet. Janne Banan kommer in. Ja, Janne Banan, ja. Jag blir så där. Jag börjar... Hur ska vi använda den tiden som är kvar? Det är 50 minuter. Flytta oss och provfiska uppe. Vad sa du? Ska vi flytta oss och provfiska och se vart de tar vägen? Ja, vi ska ju tvärs över fjärden till en annan vik. Vi hittar ingen fisk här. Vi hittar några små på andra sidan. Men, sen har vi upplevt vart här och tömt alltihopa. Ja, när de drar så drar vi. När de drar då är det ingen idé att vara kvar. Det är facit. Det är Frans. Fransson är facit. Fransson är facit, ja. Och när han citerar ur Torsk på Tallinn och... Man kan inte låta bli att älska med den här mannen alltså. Nej. Både team Upplev och Böjda lämnar viken de fiskar i för att testa lyckan på andra platser under episodens sista minuter. Sitter i det trädet igen. Oh, jävlar, vad snäskar det bara för dig. Hoven. Hoven då. Vad fan, jag har... Fan, sitter jävligt löst. Yes! Ja! Då! Första jävla fisken på denna dagen. Fy fan. Den behövde jag. 72 cm. Vi har en på pappret. Nu ska den få komma tillbaka för att... Nu ska jag ta en till. Wolf Creek. En färg jag faktiskt har själv helt och hållet designat för gäddfemman. Riktigt, riktigt snygg. En lila glittrande rygg typ. Lite så abborrsträck. Motor oil med en liten lätt orange för förres tail. Vi är late bloomers. Inleder... Som skalp. Ja, sen ökar vi tempot liksom efterhand man får lite känsla. 66 då. 69. Oj då. Eller hur? Den går tillbaka. Och det var en liten höjning. 60. 69.
Men vi måste ju i alla fall, hur som helst, så måste vi få bort de här jäkla spottingarna. Ja, det är klart vi måste. Jag gör ju egentligen att kasta, jag har ju egentligen ätit maten. Fast jag är vrålhungrig. Den kan inte vara trygg. Där kom den. Så den här färgen. Det funkar fasen på varenda bete alltså. Nice! Men de behöver bli större alltså. Det här räcker inte. Men det visste vi att det skulle. Ja, det där gjorde ju inget. Nej, den där står. Den där är lite större faktiskt. Den är nog en 80 fisk va? Ja, den borde vara 70 i alla fall. Lite finare. Tog på en bulltis i min nya favoritfärg, zombieösen. Jag har käkat lite också. Nice! Och den här tar upp oss lite på scoreboarden. 85. 85. En liten god tjockis. Det flyter på bra i sportingbåten. Ni är livsfarliga idag. Kan du dra en kvalificerad gissning på var vi ligger någonstans? Nu? Mm. Det här resultatet i mitten. En 90 fisk till. Så ligger vi ett eller två. Jag tror att vi ligger två nu. Då ska vi ta två stycken mellan 90 och metern. Så att vi sen kunde bara ligga och banka den där kanten. Hejsan. Sjukt alltså. Men alltså, de, så jävla korta är de ju inte. Nej, det är de inte. Var det där 75 kanske? Ja. Ja. Jag skiter i spö. Ja, jag tror att det är en liten, men... Har vi tur så är det en 80-fisk, men det... Ja, den där känns lång. Eller lång och lång. Bra, Björn. Ja, det är lugnt. 74. 74. Efterleks. Börjar tjocka på sig. Fina vita bukar. Nu går vi tillbaka igen. Känns fruktansvärt skönt att få en liten uppgradering, fast den är ju, det är ju inte det man vill åt, men det är alltid skönt att få lite ryck i spöna just nu. Framförallt liksom att man har missat bättre fiskar, så är det skönt att äntligen få en upp. Nu det är bara några minuter kvar till rapportering, så att det gäller att utnyttja varenda sekund där och försöka få den här lite bättre fisken. Jag är med. Alltid med. Jag är som en jävla scout, vet du. Den där känns okej, hörru. Är du med? Den kommer nu. Ja. Bra. Jag speedvevar hem den för att vi skulle flytta oss så högt. Kroka sig själv. Det är tur det. När man inte kan göra mothugg så kan gäddan hjälpa till gärna. 73. Snyggt jiggar! Nu är det inte lång tid kvar innan lunchrapporten. Upplev har varit heta hela förmiddagen men saknar toppfiskar. Ska de lyckas hitta någon innan lunch? Mm. Där sitter nästa. Men den där är fin va? Nej. Jo. Han måste vara fin. Jo, han ser jättefin. Han kan vara bättre. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Jag tar den. Yes. Det var lång i alla fall. De var ful. Den har längre va? En 80-fisk. Ja, kanske. Så gött. Den här känns grann. Åh, vilka huvudskakningar. Men det är bra att du fick. Ja. Jag bara vev in körinnan i hoven. Är du med? Om han kommer. Jag ser den inte. Nej! Ja. Och det är en 80 till. Ja, ja, det är det. Han kan vara. Det är precis det. Ja, vi är heta nu.
Vilket du måste bara ha 90 fiskarna också. Men alltså, det finns den här tror jag. Ett av de första kasten efter att jag satt på en big tail på min lilla macktail. Konstigt nog i färgen zombie perch. Det är lite pinsamt att de bara hugger på det här, men vi har ju så många andra fina beten, men ja. Så är det vissa dagar. Så är det vissa dagar. Men det klankar bara till. De är där borta. Ja. Fan alltså. Vilka hårda hugg det är. De har bestämt sig. Han går ner. Jag ser ni inte. Nej, den där är störst idag. Fan. Ja, det är bra, du hovar själv. Yes. Gött. Där är 90. Ja. Härligt. Ja, the old man strikes again. Fin gädda. Ful gubbe. Ännu fulare gubbe. Du får inte, det är 91 va? Det är 92. Ända? Ja. Så jävla bra. Otroligt viktig fisk denna dagen. Timmy blev grymt fiskat. Nu kommer vi sätta de sista 8 minuterna här innan lunchrapporteringen. Och vem vet, har vi tur kanske det smäller på något ännu bättre. Eller vad säger du Jonas? Ja, får jag hoppas på det. Ja. Vi har Mojo nu. Ja. Det känns, nu vet vi inte hur de andra har fiskat, men det känns jäkligt bra. Men till er tittare säger jag så här. Nästa avsnitt. Det är då det kommer de riktigt stora. Tar vi 2 meter fiskar. Den var väldigt fet. Ja, den såg fet ut i alla fall. Kan han vara 70? Han kan vara 70. Ja, vi tar upp på kontrollmeter. Stenhårt slog han då knöp det. Ja. Är det 70? 1 centimeter precis före lunchrapporten. Ja. Så, ska du få gå tillbaka. Det verkar som att de vill ha väldigt aggressivt. Det var samma sak i den andra viken. Det kanske enda sättet att få jerkbait så fungerar det. Jag har bara fått på jig hittills. Buster jerk. Black pike. 70 centimeter. 1 centimeter i uppgradering. Fjärrkontrollen. Stora gäddor i... Nej, för knappt. Så. Lugn och ridde. Nu ska vi över här. Vi ska snäska. Så ska jag ankra en liten bit upp. Alltså. Jag tror jag kan faktiskt börja ankra här. Så ja. 10 minuter kvar. Vad tänker man då? Om man har fångat en fisk på en hel episod. Då är det lätt att tänka att man tänker positivt eller negativt va. Men inte sportfiske egentligen. Vi vet att vi kommer till fånga minst, vi behöver bara 3 fiskar och vi har gått för de stora idag. Så jag tror att det blir nog inte mycket mer i den episoden eller. Eller ta en här, Rostan. Jag tar en här nu. Ja. Rostan tar en innan, så då har vi i alla fall 2 till halvtidsrapporten. Det är ändå någonting. De andra har ju fångat jättemycket gäddor, är jag helt övertygad om. Men bara små. Så de kommer att tycka, bli mycket stressade och undra vad vi är som har fångat en gädda bara. Så det kan ju bli lite kul att se reaktionerna. Vi stod ju här och snackade om hur det funkar i Danmark. Vi har ju ändå en dansk i båten. Och i Danmark för att få fiska, jag bara tänkte hur det är så här. Här är det ju fritt fiske. Men i Danmark, där har de, det får du berätta Stefan, vad är det de grejer med där? I Danmark har man ett statligt fisketecken. Som alle måste ha för att få fiske på alla fria vatten i Danmark. Det här statliga fisketecken, det går så till staten och de här pengarna som kommer in. Och det gäller för alla, oavsett om man är vuxen eller barn.
turist eller innebo. Alle måste ha ett fisketecken för att få lov till att fiske. Sen får du fiske fritt i alla hav och alla sjöar som inte är privata över det hela. Och de pengarna, de ges så tillbaka till fiskevård. Framförallt i Danmark kan man ju rätta ut alla gamla åar. Det var ju allting var ju omgrävt på i tiden 1900-talet till kanaler. Så nu är det hela grävt tillbaka. Det är riktigt fina små slingor åar. De ligger grus, de ligger sten. Du kan alltså man kan alla små fiskeföreningar kan söka staten om bidrag till att göra vandringsled, lekbanker, lekvigar till jätte öringfisket. Så det fisket blommar ju otroligt mycket i Danmark och föreningslivet är otroligt starkt och det är på grund av att man har pengar att göra med och det kan jag godt tycka att man behöver ha i Sverige också ett statstecken som ger liksom väldigt mycket pengar till ny fiskevård. Där kommer man in då på sportfiskarna hur viktiga de är för svenskt. Ja, i Sverige har det ju det är sportfiskarna som gör ett enormt stort jobb för svensk sportfiske med ja allt med de gräver vandringsled och gör lekbanker till öringen och harrarna och gör jättvik och översvämmar marker så jätterna kan gå in på lek. Så jag rekommenderar, om man inte medlem i sportfiskarna och är sportfiskare, så rekommenderar jag absolut att gå in och bli medlem i sportfiskarna i Sverige. De gör ett enormt jobb för sportfiskarna, det är otroligt, otroligt viktigt för vår framtid. Så är du inte medlem, bli medlem. Så tycker vi på Sporting. Vi är i alla fall med. Bli det du också. Nu ska vi ta in på gubbin här. Den är så sjukt snygg så den kommer ha. Sista toskabullen till nästa fisk. Sista toskabullen? Ja, det är taget. Det är den lättaste bullen jag fått någonsin. Åh, följare. Du har följare. Åh, oh, den är fin! Ah. Jag har 2 stycken. Jag har en mer. Det är den anden. Jag har 2 följare! Fan! Ja, vad fan? Det var ju nog, vad kan det ja, det var 2, den ena var 85 igen. Det är det jag säger. Helt som i strykjärn. Ah, det. Toskabullen, det är min 2 följare på samma. Det måste vara min toskabulle. Det borde ju... Kom. Ja! Det var toskabullen säkert. Nej, det är för liten. Det är skitsamma. Inte. Det har ingen bedömt. Det räknas inte. Det räknas så jävla hårt. Det måste vara över 80 för det räknas. Liten gosis. Pigg som alla. Ha! Jävlar vad den ska smaka. Nej, det räknas inte. Det måste vara minst 80 för att få äta toskabullen. Inte någon jävla fjant. Det går ju inte. Fan. Aldrig. Jag ska spara den till... Jag tror att det är jiggar som kommer att susa här ut utanför fjärden här. Det har ju även kommit en till någon av de större båtarna, det vill säga Upplev eller Giganten. Men när man står och ändå känner att man är på en ett hett område och vi har fått en meters fisk och ja, nu en 85 i alla fall, så då känns det bra att se andra båtar snurra runt. Det betyder ju att de inte... Oh! Den var fin! Den var fin. Kolla vi nu. Ja, jag såg det. Fan, man missar. Ja, ja. Nu närmar sig episod 3 sitt slut. Teamen har kämpat tappert in i det sista och det har varit väldigt jämnt mellan flera av lagen. Ett jämnt fiske har Team Upplev lyckats med och sluppit några större förflyttningar samtidigt som deras spot fortsätter att leverera. Är den fin eller? Ja, hit med den. Helvete grejt! Vilken jävla kung! Sista kastet, snask eller snask! Den är fin. Den är riktigt fin. Bra avslutning innan lunchrapporten. Ja. 90 cm gädda. Jag tycker det här fisket är fantastiskt roligt, det måste jag säga. Ja, det är riktigt kul. Vi måste tillbaka hit. Ja, det är det. Ja. Vi kör här. Coolt. Vi släpper med den här. Ja. Vilken avslutning Upplev. Ni har verkligen fiskat bra denna förmiddag. Men till där har vi ju
Wienerbröd. Wienerbröd! Pölsemannen. Vi åker dit. Och hans hejdukt. Vi åker dit. Kastar i den. Fast, ja. Jag vet vad vi gör. Vi åker dit och tar rapportering. Vi tar lunchrapporten med dem. Absolut. Lätt. Vi tar lunch ihop. Lätt. Kanske man får en kram. Ja. Av dansk fan. Kanske får ett Wienerbröd. Åh, det här. Shit vad det hade suttit gott. Nej, vi åker upp och snackar lite skit med dem. Jag känner så här, vi har fiskat vettigt. Vi har fiskat bra. Jag sa, skulle vi få 390 fiskar här idag skulle jag vara jättenöjd. Och nu har vi två, en 90 och en 92 och så har vi en hyfsad 80 fisk med. Så vad fan, vi kämpar på nu. Det gör vi. Jag tror vi ska ta en riktigt stor också här på framåt kvällen. Det känns så. Mm. Hur tror du det har gått? Ja, tack. Jag tror att det har gått åt skogen för oss idag. Det har det gjort. För att 3 stycken 70 cm räcker inte långt. Jag tror att jiggar har ett, ja, de har nära 300 totalt. Mm. Och jag tror att upplev har minstone en. Sen har du doldisarna, skåningarna. Mm. Ja, de har minst en också. Och sen är det sporting. Han svär upp dem. För helvete! Upp med dig! Och Robin tar revansch. Ja, och tar... Fortsätter, det började med igår med meterfisk. Så att... idag ligger vi inte bra till. Nej, idag ligger vi sist. Där fick du en liten mussla också, vad trevligt. Mm. Han är hög. Kolla, han är hög för mig då. Yeah. Jag har fått en gädda och mussla. Ja, då var den här episoden över. Mediokert. Ja. Yeah. Synnerligen, just med tanke på att de andra har ju bara öst. Men sen å andra sidan. Alltså öst. Sen å andra sidan så... Jag ska ta upp, eller köra, jag kan köra dit med elmet. Kan det vara kul att få tittarna och säga något annat? Jag tror vi ligger hyggligt till. Ja. Jag tror vi ligger 3. Lite flyt så kan vi ligga 2. Jag tror ikke vi ligger sämre än 3 faktiskt. Jag tror vi ligger 3, men lite 2 så ligger vi 2. Vi har en, men den som jag brände hade vi ligga bättre. Nej, det var i någon centimeter. Sluta lalla, det är jävla tönt. Jag tror det vi är skitnöjda. Ja, jättebra. Vi har en 100 centimeter. Det är så jävla roligt det här, för det smäller ju på hela tiden. Och det är monster. Alltså, det smäller i bitarna så. Ja, det tar riktigt. De tar så hårt alltså. Så att, kul faktiskt. Ah, skitkul. Så nu åker vi in. Så till för låne de lokala toa. Ja, då har jag stått och vinkat här och flörtat så att det. Det är mina kompisar nu. Ja, det tycker jag. Första delen av dagen slutar alltså med upplev i topp med 266 cm tätt följt av sporting med 257. Jiggar ligger på 243 cm och böjda på 210. Båda teamen behöver verkligen byta ut en del fisk i nästa episod. Giganten med sin 82 kommer att få jobba i uppförsbacke. Vi ligger etta på 266 cm. Är det sant? Ja, för fan vad gött. Nu fan, nu växer hornen ut. Nu jävlar. Nu ska vi knyta ihop det här med ett par rossar till. Ja, sporting. 72, 100. 100? Du kör, du blankar 85, 257. jiggar, 92, 77, 74, 243. Vi ligger 4, näst sist. Näst sist? Nästa, jag tror. Men det är överlag så här, ja. Större fiskar. Var det upplevs som nog först? Ja. Giganten. Sist. Ja, men på 80. Det var inte så oväntat. Fast det ska vara 82. Ja, ja. Det spelar inte så stor roll. Nej. Ja. Det gäller att tagga upp. Alltså upplev 92, 90, 84 är riktigt bra. Böjda, 4, giganten, sist de har fått en fisk. Åh herregud. Vart fasen har de åkt? Ja, då har de varit på fel ställe. Sporting har fått en meter. Oj då. Fisk. Oj då, det var bra. Jiggar har fått 77, 74 och 92. Mm.
Ja, nu måste vi ta lite lunch och sen så ses vi nästa avsnitt. Då ska vi försöka hålla i det här och ta dagens poäng. Vi måste ta bra kämpat, bra kämpat gubbe. Bra kämpat du med. Mm. En meter nu, sen jädrar. Ja, nu kör vi. 2,66 upplev. Och slå. Vad hade de, sa de 2,90 och 80? 92, 90, 84. Fan, ni kommer ju uppgradera duktigt. Nu är det en 100 fisk ju. Ja, den satte en skulle. Vi behöver tre nya fiskar. 390 fiskar. Ja, nej, men vi får glömma den här dagen. Eller... Den är inte över. Förmiddagen. Ja, förmiddagen. Vi tar dem i eftermiddag. Eller hur? Hur svårt kan det vara? Baggis. Kör vi. Missa inte nästa veckas avgörande episod ifrån den norrländska skärgården. Prenumerera på Tackle Shop Productions på YouTube och följ oss på Instagram. Gäddfemman 2019 presenteras av Svartzonker, Pinewood, Westin, Wolf Creek Lures, Rapala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiwa, Grundens och av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedea och Finnval.